Lukt valjack. Fröken Ingeborg. Ja, se Andersson, han fått komma ut lite idag. Ja, vi är ute och spankulerar och tittar på fåglarna. Ja, och så sitter ni här och vilar lite. Ja. Och ni ska inte handla något, nej. Jo, jag vill ha en kaffe och en smulpaj. Ja, men det hinner vi inte med, Andersson. Ja, en hård kaka som jag kan suga på länge, länge. Ja, men i så fall så tar jag också en fralla med ost och kaffe. Ja. Alltså, inte på frallan. Jag tar gärna kaffe bredvid ostfrallan i en kopp. Fast med kaffe i och frallan bredvid. Vem vårdar vem?